skott, kvitterat 2-2. Hampus Arén, framställd av Filip Eriksson. Vänta skott, det var ett nu från Söderling. Utlägger Alvinder. Och det är så sitter den ifrån Alvinder. Till slut passningen återigen där från Nilsson. Nu är han sitt andra mål, tredje poäng dessutom. Räddningsprocent förra året på 79,18%. Det krävs ett gäng skott för att göra mål. Och där, på tal om mål, så är det 6-1. Det är Robin Nilsberg. Det är faktiskt så det är mål igen! Det är återigen André Fett. Och skjuter han i mål. Skottet från halva plan letar sig in när det går på. Det är skott i mål i andra hållet. Aselius är det som gör 5-4 för Helsingborg. Snart en halv minut har gått på Gildas första tvåa, Johansson. Där kommer skottet och då sitter de från Hernandez. Och det är viktigt såklart att Torengård får en utdelning innan den fyra ingen där. Bra sekvens nu från Falun. Johansson, det där är bra. Ja, där kommer målet också. 6-2. Och kryper ja, väldigt fin sekvens. Kommit eller fått. Några skott. Ja, det får Matlin som fortsätter att producera. Diagonalpassningen kommer. Så ser man också att de täcker ena delen av målet. Där hittar Berg rätt från nästan halva plan och det är kvitterat. Och så kommer skottet och det är en norsk kanon som kommer Daniel Gidske fram till 3-1. Sirius, tajta, låga försvarsspel. Här ska vi se, Backe får ut ett Enström som sätter biten. Rasmus Enström. Och sitter också reduceringen direkt på det frislaget då det nyper till. Gustafsson skjuter i mål. Vilken kanon från Tobias Gustafsson och då är det kvitterat till 4-4. Nu har tagit in en liten Petersson som nyper till. Nytt läger för Nilsson som klipper till och den sitter ju. Ja, Jonathan Nilsson öppnar målskyttet. Sista sekunden kan han vinkla passningar åt olika håll och spela väldigt mest i det. Dessutom spelar han i en rak klubb i vinkeln. Så det är Nilsbergs bössa som jag var inne på tidigare. Det är mäktigt. Det är ett skottläge och då sitter den i powerplay som han levererar i den här spelformen med Badsten i sitt tredje pass. Men vilket avslut! Det bara smäller in i bortre krysset. Från hans... Höger King Nilsson. Vad är det man söker? Vem är det som ska sättas upp i ett intressant läge? Är det Simon Nilsson som ska skjuta direkt? Det gör han härifrån i mål! Här kommer inte på täckan med Västgärds. Badsten kan behålla boll. Nilsson. Esmer. Björk fortsatt parkerad. Kommer Lindberg som trycker dit 5-2 för Jönköping. Kommer då att se Hullviken ta poäng och ställas storreta. Så att det går för Fager och Tabor. Det gör det inte heller där då när man gör det sjätte raka mål till matchen. Men annars är man grymt starka i just första. Och ser inte ut som det är ändring på det heller nu då när Arjen sätter sitt första mål till 5-1. Ja. Kommer han fram här. King Nilsson skjuter, det är mål igen. King Nilsson gör 3-0 för Kalmarsund. Och avancerar skottet, sitter Daniel Gidske med det avslutet och då har vi 4-2. Vilket läge där för Helsingborg. Här ser vi sker! Och där spetsar han upp kvitteringsbollen. Han väljer att skicka den till en kamrat som heter Lindström. Thank you.
Och där sitter den, det är just Alexander Udd och han skickar en rejäl passning. Ja, det är... Den har bollen. Detta skott. Då är han jättebra. Tobias Gustafsson, 5-4 för Storvreta. Hernandez, ja, den letar sig in. Hernandez gör mål i den här matchen. Och så Simon Nilsson, han spanar möjligen på Marcus Johansson som vill ha det. Simon Nilsson själv i mål! Jansson får till ett riktigt rappt skott som gör att man reducerar till 3-5. Värt. Som står för den där passningen då inom parentes till... Det är tre målet Sjögren, ja då har han presenterat sig. Vi sa ju det nyss, han har inte hittat. Jag vet inte om det tar på en backfot eller om det är Löv som räddar. Sjögren, ska han returnera en diagonal eller förr? Och det blir Gustafsson i mål. Ja, stänker ut den, bombar upp den över axeln. Det är Timmer som har skottsägen, inte Timmer på nytt, tar med sig bollen, nej. Timmer igen, Timmer som skjuter mål! Är bra spelat av Jönköping. Hästner till Finberg. 1-0 efter 7. Högren skottar till Brunnen igen. Den här loppen riktigt. Får tillbaka den här mot Högren. 25 sekunder kvar i fält. Och där kommer ju egentligen målet. Bomber och granater. Här får han också och försöker pricka bort det. Och det är så tungt skott när Robin Nilsberg klipper till. Och han gör det återigen. Av Erik Ställ. Rickard Hästner kan inte lämnas fri flera gånger framför målet. Och det kommer också 4-7. Joel Wadsten. Och det är reducerat i Umeå Energiarena. Alltså det är Samuelsson som har lagt bryt och många dueller. Och han lyfter i lägen just nu. Och jag testar och sitter med sängen.